Ja. Visst, idag har vi fått lite snö här i Göteborg. Och bilarna, de kör som att det vore en meter snö på gatan. Det är ju blött och moddigt så det är inget halt direkt. Men så är det. Första snön, vet du, det är livsfarligt. Kolla här, ska du se. Alla kryper fram så får du 10 meter snö på backen. Jo då. Sen lyssnar vi på Lisa Nilsson också. Hänsynslöst förbjudna. Du sa jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Du la din hand på min rygg. Så är det. Jag vände mig om.